Hej! Välkomna till Teaterhögskolan i Helsingfors och utbildningsprogrammet i skådespelarkonst på svenska. Liksom andra scenskolor i Europa har utbildningen i modern tid injicerat nytt blod i de statsunderstödda teatrarna. Men mer än så, avantgardet och de fria grupperna har utbildats här. Och i många fall har skådespelarstuderanden senare blivit regissörer, teaterchefer, karismatiska dramatiker och så vidare. Men nu handlar det om framtidens skådespelare. Här utvecklas kompetenser som öppnar yrket för en ännu bredare tillämpning. Och det intressanta blir då kanske inte hur vi avbildar verkligheten utan hur verkligheten uppstår och förändras. Skådespeleri som life science perhaps. Min uppgift som skådis är inte att spegla eller underhålla utan att skapa effekter som rubbar din verklighetsuppfattning. Vi utvecklar en unik expertis med avseende på mänskligt beteende under påverkan av ideologi och makt. Det finns ingen plats utanför. Bara inuti och under påverkan. Och därför drömmer vi om en väg ut. Men vi förblir här. Och hur känns det? Ja, men man måste börja från början. Utbildningen är 5 år. Först 3 år kandidat och sen 2 år magister. Nu ska vi besöka våra 12 nya studerande på första året. De är inne på sin tredje vecka och har haft en kurs i dramaturgins grunder. Och sen var de på lägerskola och nu har de kommit in i rutinen av daglig undervisning i rörelse, röst, tal, skådespeleri och teoretiska ämnen. Här pågår en övning. Nu ska vi besöka min egen kurs. Vi undersöker den ryska avantgardisten Daniel Sharmstexar utifrån en idé om att analysen följer kroppen och inte tvärtom. Det stämmer att jag mosade sönder deras hund med stövel. Förunderlig sak hände mig. Jag glömde plötsligt vad som kommer först. 7 eller 8. Natasha satte den ena karamellen på bordet framför sig och brast i gråt. Plötsligt såg hon att det fanns 2 karameller framför henne på bordet igen. Man måste vara filosof och se klokt på varje händelse. Lycklig den som klokhet besitter. Mm.